Hej och välkommen till den här videon där vi fortsätter med vår top-down shooter i GameMaker Studio 2 som vi gör med hjälp av GameMaker Language. Vi har de flesta komponenterna på plats. Nu ska vi däremot få till vårt score så att vi får lite poäng varje gång vi dödar en fiende. Så vi dubbelklickar på den, går till vårt object score. Jag tar och trycker F12. Kan man klicka på den här pilen också för att ta fram och dölja. Och ger den lite grundvärden. Den ska inte ha någon sprite utan vi ska se åt den att skriva ut vår poäng vi har under spelets gång och uppdatera denna. Vi tar create event. Med lite grundvariabler och då vill vi ha en variabel som är vår poäng. Så vi kallar den för the score. Och den är från början lika med 0. Ger vi den i värde för vi har ingen poäng från första början. Sen går vi in i... Vi tar ett nytt event och då vill vi ta ett draw-event nu. Så den fungerar lite som step-eventet, att den uppdaterar sig varje frame, varje step om man så vill. Men specifikt handlar det mer om det grafiska. För att nu har vi ingen sprite kopplat till objektet utan vi ska nu berätta hur den ska måla ut sig själv på skärmen. Och hur den varje frame. Innan vi gör det här ska vi lägga till en sak här. Vi behöver en font. Så vi kan ha text. Jag tar font, högerklickar och tar create font. Denna font döper vi FNT, som är en bra förkortning för det. FNT score, så har vi en font vi använder för score. Här kan man ändra vilken typ av typsnitt och så vidare. Vi låter det vara på areal, vi kan öka storleken till 14 kanske, så den får lite större. Här får man en liten preview hur det ser ut. Men då har vi en sån här, för utan en sån så kan GameMaker inte skriva ut någon text. Vi går tillbaka till vårt object score, det blir klicka där. Draw eventet och så börjar vi skriva in lite. Först ska vi berätta just det vi gjorde, att den ska ha en font. Så draw understreck set understreck font. Adresse. Och innanför den här parentesen vill den veta med vilken font. Och då har vi den vi skapade precis, så fnt understreck font. Nej, förlåt, fnt understreck score såklart. Då blir den röd, den kopplas. Och vi kör ett semikolon. Sen vill vi också styra lite med färgen, för den kommer vara svart nu från början. Vi vill ha vit istället, testar vi. Så då tar vi en till funktion, så draw, understreck set och den här gången color. Parenteser. Och då ska vi använda färg här, så trycker man C, understreck. Och så kan man se, man kan få en hel lista här av olika typer av färger. Vi vill ha vit, så vi skriver white. Semikolon. Det sista vi vill göra nu är berätta för GameMaker vart någonstans den ska lägga scoren. Så vi gör, eller vart den ska skriva ut den. Och då såklart vad den ska skriva. Så vi tar draw. För nu har vi bara sagt vilken font den ska, vilken färg den här texten ska. Men nu ska vi också berätta vilken text vi ska. Så vi tar draw igen. Understreck text. Den här. Så inom parentesen här nu så delvis... Som vi ser här, antingen kan man välja att den ska vara, man skulle kunna skriva x, y till exempel. Och då, när vi lägger in den i rummet, då kommer den skrivas ut där vi lägger själva objektet. Men vi vill bestämma lite mer specifikt var den ska hamna, så vi vet att det blir snyggt. Och vi slipper finlira med det för mycket. Så vi vill ha den på x 504, 40. Så x 504 och y 40 i det här rummet. Vet vi blir ungefär ganska lagom. Kan du klicka på rummet, det är ungefär här någonstans. Då får vi den ganska mycket i mitten. Vi går tillbaka. Så nu har vi vet vart den ska skriva ut det. Men vi ska också berätta nu vad den ska skriva ut. Så vi ska ha en så kallad string. Som är syntax för stycke text. Och den här stringen har i sin tur en parentes. Och stringen vi vill ha då är ju the score. Vilket är den här variabeln vi skapade tidigare. Så den ska inte skriva ut the score, utan den ska skriva ut värdet som finns lagrat i den här variabeln. Och från början är det 0 för tillfället. Och slutar med ett semikolon. Och då borde den kunna skrivas ut. Eller vi har en sak till vi måste göra. Även om vi berättat vart den ska skriva ut och så vidare, så dubbelklickar på rummet, resource, måste vi lägga ut den i scenen på samma sätt som den här spånen. Och den skulle vi kunna lägga under player layer. Det funkar utmärkt det också. Så markerar den här, håller inne allt och bara lägger ut den någonstans. För att vi har redan berättat vart den ska hamna. Så lägger vi till
ett sätt att få score också. Nu kommer vi ha noll hela tiden, så vi går till... Vi tar det här, Object Enemy. Här har vi redan en på step-eventet i Object Enemy. Så har vi if och vad som händer när den får 0 i HP eller under. Då ska den ju förstöras, så vi spelar upp ett ljud. Och då kan vi också, innanför de här klamrarna, passa på att lägga till att vi uppdaterar vårt score. Så då lägger vi till, som vi använde tidigare, den här funktionen with. För nu vill vi ju skicka information från Object Enemy till Object Score, där den här variabeln the score finns lagrad. Så with, inom parentes. Och här måste vi specificera lite vilket objekt det handlar om. Så vi skriver obj-score. Så skickar den det dit. Och då ändrar vi, säger vi åt den direkt att variabeln the score ska vara lika med the score igen plus 5. Så grundvärdet av the score, vilket är 0 från början, ska ökas på med 5 varje gång en fiende dör. Då kan vi ta och trycka på file och spara. Och så testar vi. Där ser vi att vår score skrivs ut och den är 0. Om jag dödar en fiende så får jag 5 i score för varje gång. Så, då har vi ett fungerande scoresystem. Så vi har någonting på att vinna och överleva och döda så många fiender vi kan. Och vi också kan lägga till, vi vill ha lite bakgrundsmusik kanske också till Eleven, så det blir lite roligare att spela. Och man kan ju lägga in på lite olika sätt. Man kan göra ett specifikt objekt som bara innehåller information att spela musik. Men eftersom vi har ett objekt som är det här The Score, som inte har någon sprite, men vi vet att det här kommer vara med hela tiden, kan vi lika gärna lägga in det. Så jag dubbelklickar på Object Score och hoppar hit. Och då när vi ändrar här i Create, när den skapas, alltså du vet vi att det är början av spelet, då kan vi också lägga till audio play och sound parenteser, och då vill vi ju spela vår bakgrundsmusik, så snd-music. Den här vill vi ge prioritet 1000. Vi bara maxar den här prioriteten utifrån att det blir mycket andra ljud som pågår. Vi har ju flera dödsljud, skottljud och så vidare. Men vi vill inte att bakgrundsmusiken avbryts. Så vi ser till att den alltid spelas. Och det sista vi vill göra är om vi vill loopa eller inte. Och den här gången vill vi det. För bakgrundsmusiken ska fortsätta. Så vi sätter 1 på den. Så att den loopar när den är klar. Och avslutar med semikolon. Man kan också istället för skriva 1 och 0 skriva true eller false. Så vi skulle kunna skriva true här också till exempel. Så det betyder att den kommer loopa musiken. Vi kan också lägga till, eftersom vi kommer byta sen när vi gör klart title-screenen, menyn, och går vidare hit. Och där kommer vara annan musik som spelas och så. Så vill vi se till så att musiken slutar spelas i det andra rummet. Så här kan vi lägga till också då audio-stop-all. Två parenteser. Så när det här room game drar igång så stänger vi av all musik som pågår. Och sen så startar den bakgrundsmusiken som inte har någonting kvar från ett tidigare rum som fortsätter att spela över. Så vi tar och sparar och testar. Och så har vi lite bakgrundsmusik. Så, då har vi ett rum kvar här. Vår title screen som vi ska ta en titt på och fixa till nu. Vi skulle kunna börja med att ta tag i det här rummet och lägga det överst igen där det ska vara. Nu när vi ska ta tag i det. Så går vi till vårt object title som ligger där, själva texten. Och då kan vi börja med ett step event. Vi tar step. Då blir det lite trångt här än, så jag trycker på F12. Kanske drar ut den där lite grann. Och skriver in knappfunktion. För nu, om ni kommer ihåg, så står det ju på vår title screen här. Fel. Namnet och sen också press enter to start. Så då måste vi se till så att det går att trycka för, på enter för att starta vårt spel. Så vi går tillbaka. Tar, så tills vi är på title screen fortfarande och tar på step. Och då kan vi kolla hela tiden om spelaren klickar på escape. Vi gör så här istället.
Vi tar inte enter, vi börjar först och främst med om man trycker på escape så man kan stänga av spelet så man kommer ur alltihopa. Så vi tar en if-sats. Och där har vi använt några gånger nu, så nu tar vi en keyboard check som vi gjorde med spelarrörelsen där till en början. Och nu vill vi att det ska vara escape, och då har vi vk-escape som syftar på den knappen. Och om man då trycker ner escape, vi tar våra måsvingar, inventerar in, och då vill vi att spelet stängs av, och då skriver vi in funktionen game-end. Så, då kan vi avsluta spelet. Allt är en viktig funktionalitet. Och nu ska vi lägga till att man kan starta det också och gå vidare till nästa rum. Men då ska vi istället för att skriva in den här lägga till ett annat event. Vi går, istället för att den kollar här i steppen så lägger vi till att den kollar här. Och vi vill ha just den upp att när man släpper, man trycker ner tangenten och sen släpper den, då startar den. Inte när man trycker ner tangenten direkt som det blir här. Så vi tar upp och så tar vi ju enter. Då får vi ett nytt event här. Starta spelet. Och här då, vad händer om man trycker på enter? Jo, vi vill gå till starta spelet. Vi vill alltså gå till nästa rum. Och då skriver vi in funktionen room-go-to. Och då kan man vara specifik vilket rum man vill gå till. Men vi vet ju att nästa är korrekt. Så då kan vi ta understreck next. Två parenteser och semikolon. Och då kan vi starta spelet. Så då kan vi ta och testa detta. Och nu har vi flyttat upp title screen högst upp, så nu borde vi starta med vår meny. Där är vi rummet. Jag kan trycka på ESC för att stänga av. Och jag kan trycka på Enter för att starta. Sen var den här titeln, den låg ju som ni såg lite inte helt centrerad, men inte jättekul att titta på heller. Så vi ska putsa till det lite så det blir lite roligare introduktion till vårt spel. Så vi stannar kvar här i title-screenen. Och den är ju titeln, och den har den här spriten kopplad till sig. Så vi ska ge den lite information. Så vi tar ett nytt event här och gör ett create-event när den skapas. Och då vill vi först och främst göra så att vi sätter alfan, vi skriver image-alpha, synligheten med andra ord, och vi sätter den till 0. Så nu kommer den vara osynlig från första början. 0 är helt osynlig, 1 så är den fullt synlig. Vi börjar så, och sen så istället på lite samma sätt som vi gjorde med scoren så vill vi berätta, istället för att försöka lägga den här precis i mitten som vi vill ha den, så kan vi berätta med hjälp av kod vart den ska hamna i rummet så vi får den precis där vi vill ha den. Så då i create också så tar vi och gör så att x-positionen för den här title-screenen är lika med rummets horisontella längd, width, delat på 2. Och så går vi en ny rad och skriver y-positionen ska vara lika med room-height, så rummets höjd, delat på 2. Och så ska vi avsluta båda två med semikolon såklart. Och det här är ett enkelt sätt för oss att få mitten helt enkelt. Så då tar den rummets höjd och längd, vilket såklart om man går till ett rum är de här siffrorna nere, 1024, 768. Så den tar dem, delar dem på 2 och så ska den placera texten i mitten då. Så vi får mittvärdet av både höjd och längd. Men den är fortfarande osynlig nu, så vi måste se till så att den blir synlig också. Så vi går tillbaka till step-eventet. Och lägger till och kommer ihåg att det är step-event som uppdateras ju av sig självt 60 gånger per sekund. Och då använder vi, vi tar image alpha ska vi påverka igen. Nu vill vi höja den här så att den blir synlig sakta men säkert. Image-alpha. Den ska vara lika med. Och nu använder vi den här funktionen igen vi använde tidigare när vi fick fienden att växa som heter min. Två parenteser. Och så skriver vi in att image ska vara plus 0,005 och sen komma 1 semikolon. Så alfan kommer öka med 0,005 fram tills den når 1, alltså den går från 0 till 1 i alfa och blir fullt synlig. Och på så sätt borde vi få en ganska enkel fade som kan göra det lite mer visuellt spännande när man startar spelet.
Så vi tar, trycker på file och sparar. Och så tar vi testar. Och där hade vi texten lades i mitten och vi fick en fin liten fade till en början. Och genast mycket roligt att titta på. Det sista vi vill göra. Vi har en soundtrack kvar för title screenen. Så det blir ännu mer spännande om man blir sugen på att spela sitt spel. Så vi går tillbaka till Create där. Och så lägger vi till så som vi gjorde med scoren där. En audio understreck play understreck sound. Parenteser. Och då vill vi spela nu SND intro music när sista vi är kvar. Och då kan vi välja den i listan till och med här. Intro music. Vi gör på samma sätt, sätter den 1000 prioritet. Och så vill vi också att den här loopar. Så vi sätter den till true. Och avslutar med ett semikolon. Så kan vi testa. Vi har musik, vi har text som fadar in och vi trycker på enter och så har vi ett spel. Så. Nu är det några små saker kvar vi vill göra. Vi vill bland annat se till så att vi kan stänga av spelet i själva levelbanan också. Nu kan vi bara trycka på ESC i title screenen. Så vi vill se till att vi kan göra samma sak när vi spelar också. Och då kan vi lägga den funktionen i Object Player för att den vet vi kommer alltid finnas med. Och så kan vi skriva in en keyboard check här också. Så if keyboard understreck check parentes. Och även här lägger vi till då vk understreck escape. Småsvingar. Och så tab. Och så lägger vi till på samma sätt game understreck end. Parenteser och semikolon. Så kan vi också stänga av spelet in-game så att säga. Vi vill göra några små saker till. Bland annat vill vi som vi märker om vi tar och testar spelet. Tryck på enter. Så är vi ju ganska den här kollektionsboxen här. Skotten går sönder ganska långt ifrån. Vi behöver inte komma så nära fienden heller för att dö. Vilket gör det ganska svårt. Och det känns lite orättvist. Så vi ska ta och justera de här kollektionsboxarna lite grann. Vi helt enkelt så här. Vi går till Sprite. Sprite Player. Så vi har vår sprite här, kan vi ställa in vilket kollisionsområde den ska vara i. Och vi kan trycka här då på Collision Mask. Automatiskt så fyller den då hela den här spriten och det vill vi inte göra för vi inte, här är inte vi, så här ska vi inte dö om fienden är. Så då kan vi ändra den här från automatic till manual. Då kan man dra i hörnen så här och ställa in den hur man vill ha den själv. Jag har några värden här som vi vet kommer funka ganska bra. Så om vi går till de här boxarna kan man skriva in dem. Så på left skriver vi 29. På topp 28. Right 84. Och bottom 86. Och då får vi den lite centrerat där. Vi har till och med lite mer extra utrymme här så att spelet blir lite lättare. Så att det inte är så här pixelkollision det handlar om. Så vi har den där. Vi vill också gå till Sprite Bullet. Då klickar på den. Och här vill vi också ganska liten så vi tar på Collision Mask. Den är inte jättestor men vi vill att det är bara här framme. Det handlar om att den träffar. Så vi går här, tar på Manual och ställer in den på 101. 58. 109. Och 68. Så får vi bara ett väldigt litet område som den faktiskt kolliderar med fienden på så att den går sönder. Sista vi tar är Sprite Enemy. Vi tar fram kollektionsmasken. Vi ändrar den till manual. Och här drar vi ner den på samma sätt. Lagom ungefär 31, 33, 79 och 85. Så har vi på samma sätt lite mer svängutrymme här innan den kolliderar och tar koll på oss i spelet. Så då har vi lite mer spelarvänligt spel. En liten sista sak vi vill fixa till är att vi inte ska kunna åka utanför skärmen. För om vi tittar här, vi kan ta och trycka på File och trycka på Save först innan vi gör någonting. Och testa en gång igen. Starta spelet. Som ni ser här kan man åka utanför skärmen. Och det vill vi inte. Vi ser till och det blir lite lätt också. Man kan gömma sig bakom fiender, bakom skärmen och så vidare. Så vi vill att spelaren håller sig innanför skärmen här. Så vi stoppar och så lägger vi till en funktion på vårt Object Player.
längst ner här. Och vi kan lägga den under step-eventet för sig självt, inte innanför någon mouse-klämmer. Och så använder vi en funktion som heter clamp. Så vi skriver först x, så x-positionen ska vara lika med clamp. Och så parentes. Så skriver vi x, 32, room, understreck width, minus 32. Semikolon. Så kan vi ta och kopiera den här. Ctrl-C, trycka under, Ctrl-V. Så ändrar vi x:en till y. Nu ska vi klämpa fast den i y-led också. Och istället för room width ska vi ha room height. Och övrigt låter det vara. Och den här funktionen gör det så att vi ser åt den vicken. Det är x-led och y-led. Ska den så att säga klämpa fast spelaren mellan två värden. Så i x-led är det 32, så det blir den här någonstans borta i rummet. Sen är det room width, alltså hela horisontella längden, minus 32, så vi hamnar någonstans där. Och på samma sak med höjdleden. Så då låser vi fast spelaren innanför, som en fyrkantig box. Så vi kan ta och trycka på run och testa det. Och där sitter vi fast i längden. Kommer inte undan fienderna. Så, det var allt för de här videorna. Vi har skapat en liten top-down shooter där vi har fiender som spånar slumpmässigt runt om på skärmen i en bestämd tidshastighet. Vi har en spelare som kan åka runt, den kan skjuta, rotera efter muspekaren och vi kan få score. Och vi har även en title screen och vi har musik och ljudeffekter. Tack för att ni har lyssnat.